Vilken jag gillar. Mm. Helt klart den då. Men, ganska vanlig är den. Vad kostar den ungefär? En sån bil? Ja, vilken som där är runt 150 000 ungefär en sån bil kostar. Så det är inga omöjliga siffror. Man jämför med vad en ny bil kostar idag, va? Så är det inte så farligt.